vill dricka öl. Jag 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 ska aldrig mer på gussmurran ta. Man är rätta så jävligt av fingrarna. Och har man sedan i hålet bredvid så luktar det sju gånger jävligare. Oh, där låg jag en rap. Ja, det där är dalmasarna. Och de har gjort en vinylång på jättelänge sedan. Och det är chans till gammalans med. Och de är dalmasar som ni ser. Om man kollar riktigt jävla noga. Då ska man kunna se knätofsar. Riktigt klassiska motiv som symboliserar färgen röd och svart. Det är helt otroligt det. Ja, skitsamma. Nu är det så här att jag har skaffat den här skivan nu. Ja. Jag tycker att det är på tiden att man hittar på den. För att ja, den är bra. Jag menar... Ja, men kolla på den. Det är ju folkmusik. Uppe i Dalarna. Det måste man kunna prata om för att kunna förklara sig. Jag menar, vem tycker inte om folkmusik från Dalarna? Det är ju helt obeskrivligt, obefintligt, krångligt att inte tycka om det. Jag måste bara tacka Swedish Vinyl på Tradera som lyckades lägga ut en annons på den här skivan. Och jag har fan, jag hittade på den. Jag bara sökte på dalmasarna och letade flera veckor, om inte månader. Men fan vad det kunde gå illa om jag inte hade fått den här skivan, ja, det är helt otroligt. Jo, men det är så här va, att jag hade tänkt att dricka en öl, ja. Basera på kransmasar och dalmasar och knätopsar och... Siljanvatten. Men jag tänkte så här, jag skulle prova en sak. Jag tänkte jag skulle ta fram ölen. Så kommer ni förstå vad jag menar. Ett ögonblick. Ja, men här ser ni. Här har vi en fin öl som jag inte ens har provat. Så jag vet inte om han är fin här nu. Leksands Spelman. The Beer Factory. Ifrån... från Dalarna. Måste det vara. Så jag måste prova den här, ja. Men jag byter vinkel. Det är lättare att halsa när man står upp. Och jag vet inte varför. För jag har absolut ingen förklaring till det. Jag bara sa att. Ja, men då ska vi prova. Prova. Leksands Spelman. Och det passar ju bra. För det är spelmän som spelar på min vinyllåda. Det tycker jag är jävligt passande. Så nu kör vi. Mm. Det är en väldig arom här på mickpuffen här. Men det var inte det jag skulle göra. Jag hade väldigt bråttom nu. Men jag tyckte att jag kände att jag var sugen på öl, ja. Hadiraja! Nu tar vi knätopsarna upp i Dalarna, upp i Dalarna. Nu tar vi knätopsarna upp i Dalarna och kastar hatten upp i skyn. Det tycker jag är bra.
Ja, men då ska jag förklara lite. Leksands spelman, det är alltså en pale ale på 5,2%. Som är lite blommig enligt bryggeriets egen förklaring. Och det tycker jag väl är rimligt, för jag tycker det är lite blomstrande. Det passar bra nu när det är april och lite vår och sånt där. Det måste jag hålla med om, men jag måste säga att jag tycker att den här etiketten, den speglar verkligen dalarna och masarna och kullorna. Helt rätt alltså. Det är bra val av etikett. Ja, vad säger ni då? Inte käft. Jo, det är så här va. Jag kommer från Hofors, ja. Och det är gränsen till Dalarna. Och jag är nästan jävla dalmålets person. För jag skulle kunna nästan skryta om att jag nästan är släkt med personen som har gjort den här ölen, ja. För allt där uppe i Dalarna och Gästrikland, där har man mycket släkt. Det kan jag tala om för er. Jag menar, han där, han är ju sån här. Och vad heter han nu då? Tord. Ja, Tord. Ja, men det är Tordan, vet du. Det är alltså min bryllings gamla för detta kusin som har varit ihop med min mammas bortgångne påve. Påve? Då ska vi se om vi har någonting annat att prata om. För är det någon som har sett ut så där förr? Jag menar, kolla frillan. Ser ut som att det är övergången från 80 till 90-talet till hockey Sverige. Och inte fan om man har sådana frisyr idag, eller? Ja, jag tycker det svänger med riktigt folkmusik från Dalarna, ja. Nej, men jag tycker väl den här ölen är fantastiskt trevlig att lyssna på. Musiken är trevlig att lyssna på, ölen är trevlig att dricka. Hej! Nu! Det här är min favoritlåt! Vill ni höra någon skoj eller kanske en strunt på förra skivan så åkte ju vi väsma runt när vi tappade bort Nilsons cykelkedja låst på Ola skrot kunde det återfås. Ibland dörrar och färmar och under en plog bakom bildäck och tak räknas drömbilen stor. Han drog hem den med cykeln, han klarar ju allt för han är ju så helst förtjust i palt. Ja, de har inte röjt någon barn åt den heller, då får de väl gasa med vänster fot. Ja, han kommer hit och hugger henne näst vecka. Den som höstkvällen kommer... Ja, jag tycker det är en trevlig låt. Jag hittade den på Spotify först, ja. Sen tänkte jag så här, nej men jag har ju en vinylspelare och tänkte, det här måste man ju ha. Nu är det så här, nu tänkte jag ge mig ett litet betyg på den här, ja. 3 av 5 knätopsar. Helt okej. Okay. Man kanske ska dricka fler för att acceptera den. Men skål på er och tack för ikväll. Hej hej.